Hej och välkomna till Girl Power. Veckans tema är Eurovision. Alltså så kul, jag har väntat på Eurovision i ett helt år. Jag är en sån stor fan av just Eurovision och Melodifestivalen och varenda år sitter jag helt fastklistrad vid TVn och kollar på det. Så på lördag är det dags för Eurovision och jag håller såklart tummarna för Robin. Alltså kan vi bara ta en liten minut och prata om hur snygg han är. Så i den här videon tänkte jag visa mina 10 favoritlåtar i Eurovision. Så här kommer den första låten. Alltså, hur söta var inte de tanterna från Ryssland som stod där på scenen och bakade kakor eller bröd eller vad det var? Nej. Kommer nästa låt här. Okej, alltså Helena Paparizou heter hon tror jag. Så himla snygg. Och den här låten har jag lyssnat sönder på när jag var, ja när var det, för typ 10 år sedan. Jag kommer ihåg när jag var liten och jag ställde mig framför spegeln och satt på den låten och låtsades som att jag var på scen och började dansa och ja. Vidare till nästa låt. Alltså, den låten, det är ju från Storbritannien och jag tyckte den var så fin. Jag vet inte varför jag fastnade för den låten, antingen för den var bra. Okej, vidare till nästa låt. Jag tror att jag fastnade för den här låten för hennes röst är så unik och jag tyckte det var så coolt när hon stod där med sina hörlurar och sjöng. Vidare till nästa. Alltså Alexander Rybak. Alltså en snygg kille som spelar viol. Hur sexigt är inte det? Men ni måste hålla med om att han är så jäkla snygg. Och det är inte därför han ligger på min topplista, utan det är för låten såklart. Alltså hennes klänning var så himla vacker och hennes röst var helt underbar, så ni förstår nog varför jag valde den här låten som bland mina favoritlåtar, för att alltså jag önskar att jag hade en sån röst. Jag önskar att jag var duktig på att sjunga, att jag hade någon talang i alla fall. Men alla föds inte med talanger. Inte jag i alla fall. Jag älskar den här låten. Man bara la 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 la. Nej, det är nog inte mycket jag kan säga om den här låten. Alltså jag tyckte om den helt enkelt. Så vi kör vidare till nästa. Alltså den här låten släpptes i början av min emo-tid. Ja, jag var ju emo när jag var... Vad var jag? 15, 14 år gammal. Men det kan vi ju prata om en annan gång. Jag tror att hon som sjöng den här låten heter Polina och hon var från Ryssland. Och hennes klänning och alltså själva... Så som de gjorde det var så himla vackert. När hon stod där i sin vita klänning och... Det var stjärnor och allting runt om och hennes röst. Vilken talang. Okej, vi kör vidare till nästa låt och jag tror att alla ni kommer känna igen den här låten. Är ni redo? Här kommer den. Jag
komma ihåg att vissa gjorde så här 10 timmars videos på YouTube just med den här låten när han spelade saxofon. Den här låten var så himla populär. Den släpptes när jag gick på grundskolan och jag vet att alla var ju helt galna i den. Jag har nog inte så mycket mer att säga idag, så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får så gärna tumma upp den och prenumerera på våran kanal, så ses vi nästa torsdag. Tack för att ni tittade! Hej då!